jag förstår det. Min lilla gosse, ligger du och sover så gott? Men Basse, åka iväg. Men tant Berta, jag måste bjuda så här utanför dörren ska ta över mitt arbete som mamma ett tag. De var dina låtsasmammor, eller vad man ska kalla det för. Men nu ska jag ha det lite skojigt, förstår du, och leta efter din far, naturligtvis. Det är riktigt. Men adjö med dig då. Ses om ett tag. Adjö min lilla gosse. Kram.